Det man ska tänka på som lärare när man vill använda sig av en produkt som är licensierad under en Creative Commons-licens, det är egentligen villkoren. Och är det rimligt att den här människan har skapat den här produkten? Det här är en riskbedömning som kan vara ganska svår. Men till exempel om jag ser en känd fotografi som jag vet är tagen av en viss fotograf och så finns den på nätet och någon har lagt ut den på en Creative Commons-licens, så bör jag tänka, vänta nu, den där bilden är inte tagen av den människan har inte rätt att licensiera det. Jag behöver inte genomföra några större undersökningar för varje bild. Men naturligtvis, om jag vet med mig att herregud, det här är ju faktiskt någon som har tagit stulit om produkten och lagt in under en ny licens, då ska jag inte använda. Jag kan inte hävda att jag är oskyldig när jag borde ha vetat bättre. Creative Commons står inte i motsats på något sätt till upphovsrättslagstiftningen. Den tar inte bort upphovsrättslagstiftningen, den är där. Den kan bara finnas där tack vare att det finns en upphovsrättslagstiftning. Det vill säga att den här är bara en i förväg skapad licenssystem som utnyttjar den upphovsrättsliga systemet. Om licensen försvinner så finns fortfarande upphovsrätten. Det är A och O. Eftersom Creative Commons bygger på en lagstiftning som vi har, så innebär det att de rättigheter man har fått genom lagstiftningen, de tar vi inte bort på något sätt. Den ideella rätten till exempel kan inte avtas bort, så där, den har alltså en inbyggd i Creative Commons-licensen. Vi har en citaträtt enligt lagstiftningen, den kan vi inte förändra med Creative Commons. Så även om jag säger inga bearbetningar så kan du fortfarande citera texten, för den är i lagen. Vi har en rätt till parodi, det vill säga att om jag lägger ut en bild under en licens som inte tillåter någonting överhuvudtaget, så kan du fortfarande göra en parodi med den bilden. Så lagstiftningen är fortfarande där. Vi måste fortfarande respektera lagen och den kan vi inte frångå.